så har ni tänkt på en grej. Nu när det är Halloween, allting blir typ läskigt då. Alltså jag vet inte riktigt vad grejen med det är. Till och med jag ser läskig ut. Just det, jag har på kaninöron och snygg liten Halloween. Alltså jag är verkligen Halloween-pimpad. Riktigt coolt. Om ni undrar varför jag viskar lite grann, så är det på grund av att Jum håller på att spela in en grej in och säg, hon vill inte att jag stör henne. Okej, så jag måste viska en stund. What? Oh, titt! Oh, oh. Okej, sorry Jumi. Här är SpongeBob. Jag visste inte att det var SpongeBob vi skulle besöka. Oh, au, au. Det där är just schysst. Det där är just schysst. SpongeBob kommer och uffar mig direkt. Okej, ska vi hoppa på hamburgaren? Är det det vi ska göra? Va? Okej, okej. Hur tar man sig förbi den här första? Ska man hoppa ut här kanske? What? Oh, jag fattar. Boom, nu är den flippad. Så då kan vi gå den här vägen. Boom och bam. Okej, okej. Vi ska hoppa på den innan man blir uppad. Okej. Kan vi hoppa över här? What? Nej. Vad dålig jag är idag. Ja, nej. Är det bara en av dem som är rätt? Skojar du med mig? Oh, är det här vattendroppar upp i luften? What? Kolla, checkpointen där man sparar allting, det är SpongeBobs. Det är SpongeBobs ansikte. Okej, vi ska inte vara kvar här. Är vi inne på Krusty Krab just nu? Är vi det? Jag vet inte riktigt. Är det här köket kanske? Okej, då drar vi här. Okej, så uppåt, upp, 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 upp. Alltså jag visste inte att SpongeBob var lite elak. Eller han kanske inte är så elak. Det kanske mer är att han, jag vet inte. Han kanske är hungrig och sugen på ett stycke tåme. Vi drar vidare här i alla fall. Boom, bam, bing, noise. Vi ska hoppa neråt. 360! Okej. Vi måste prata tyst, kom ihåg det. Jimmy kommer bli jättesur på mig om vi skriker. Tjena, vad säger du? Jag vet inte vad du ska göra. Hoppa på de här hamburgarna. Okej, då gör vi det då. Bonk. Kan vi hoppa extra högt på dem? Ja, det kan vi göra! Skojar du med mig? Okej, vi ska se här. Boom. Man hoppar jättehögt när man hoppar på dem. Boom. Nice. Det är som att vi är uppe bland molnen eller någonting. Det här spelet är så coolt. Det är helt sjukt det här spelet gör. Boom. Vänta, vart ska vi? Jag vet inte. Okej. Vi ska gå ut härifrån. Så då är vi inne någonstans. Alltså, jag ska erkänna en grej. Jag har ingen aning. Vänta, va? Det är en kod här. Det är en kod. Skojar du med mig? Okej, hur tar vi oss in här då? Är det någon som kan koden? Vänta. Här är det fyra flaggor. Det är blå, gul, röd, blå. Blå. Vänta nu. Vi måste... Blå, gul, röd, blå. Lyckades vi? Hallå? Är det öppet nu? Boom, boom, bam, bing. Du har väl inte missat vår nya Halloween-tröja? Wow! Jag tror jag knäckte koden. Nice. Men vart har vi hamnat nu? Är det här på en bank? Är vi inne på SpongeBobs bank här eller? Han verkar väldigt mycket pengar. Han må ha mycket pengar. Men han har inte lika mycket kärlek som jag har. Det stämmer mina vänner, för jag får så mycket kärlek från er varje dag i kommentarsfältet. Och jag uppskattar varje gång ni skriver till... hallå? Wow. Vi har kommit ut från Krusty Krab, tror jag. Jag är lite säker. Okej. Det gick fort. Okej, vi får inte skrika. Kom ihåg det. Vi måste vara lite tysta. Brukar ni också bli tillsagda ibland hörni, med att ni måste vara tysta. Att ni inte får skrika när ni typ spelar eller vad det är. Visst är det jobbigt om man måste vara tyst. Boom. Bam. Att vi klarar det fortfarande. Det är helt sjukt. Okej. Jag har lite dålig koll på SpongeBob fyrkant. Ska vi in här tror ni? Hallå? Ursäkta, är det någon hemma? Vi skulle in hit. Nice doodle. Och så det här. Det finns en knapp som öppnar dörren. Men vart finns knappen? Det här är som Find the Button. Som också ett Roblox-spel. Fast det är i SpongeBob. Som på fyrkant alltså. Vart är knappen dock? Är den här bakom kanske? Man kunde inte gå där. Skojar du med mig? Vart är knappen? Är det där knappen? Nej det var inte knappen. Ey mannen, du får hjälpa mig att hitta knappen. Vänta, har vi redan hittat knappen verkar det som. Eller har vi inte det? Knappen kanske finns här inne. Är den under bordet? Nopp. Du vet, vi är mästare på att hitta knappar och hemligheter inne i Brookhaven. Det här borde inte vara någon svårighet alls för oss. Fast det är det. Kan vi gå vidare in hit tror ni? Nope, det kan vi inte. Vart tusan kan knappen vara? Är det där? Nej. Aha, är det där knappen tror ni? Den här blå? Nej. Ej, vänta nu. Titta här borta. Ser ni den här kakan? Ser det inte ut som att det är en hand på den här kakan? Jag tycker det ser ut som det. Om man klickar på den. Då lyckas vi upp det här. Skojar du med mig? Vi kan nog gå ut här. Yes.
Det där var ju faktiskt ganska enkelt om man tänker efter. Det var bara att man var tvungen att vara lite extra uppmärksam. Och du måste vara ännu mer testad. Det räcker inte med att Yumi tycker att vi ska vara testa idag, mina vänner. Den här snigeln försöker sova. Så vi får akta oss för att vi inte väcker den. Men vi ska hitta ett hemligt recept som ska ligga här någonstans. Och den ligger i skalet här. Vänta, hur? Oh. Vi gick in i snigeln! Snigeln som låg och sov. Vi har krympt oss själva, så vi är i den nu. Och då måste vi alltså hitta den här formulan, eller receptet rättare sagt. Okej, vi tar där som en checkpoint. Oh my god. Okej, det här var helt galet. Är det så här det ser ut i en snigel alltså? Ew, det är Gary Slime. Jag vill inte nödda Gary Slime, för då blir det problem. Oh, vänta, är det här receptet och formulan? Jag vet inte riktigt. Vad står det här? Hemlighet, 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 hemlighet. Massa hemligheter bara. Okej, strunt samma. Vi drar hit och... Är det här reben? Vänta nu, en snigel har väl inte reben? Eller har de det? Det känns inte som det. Okej, vi går upp här i alla fall. Bubbly bag, baggly boom. Vi vet alla vad det här är för någonting. Det här är pupply, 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 boop. Det betyder att vi kommer komma ut från andra änden precis nu. Eww, vad äckligt. Wow, där är SpongeBob. Hej SpongeBob, hur är det med dig? Okej, så vi hittade alltså den hemliga formulan, mina vänner. Och den hemliga formulan, det var ett... vad svarade du var? Skojar du med mig? Gjorde vi allt det där? Den hemliga formulan, det vi trodde var värsta hemligheten, det var egentligen bara en inköpslista på vad de skulle handla på affären. What? Skojar du med mig? Vi gjorde allt det där för din skull, SpongeBob. Jag tror faktiskt vi har klarat av allting nu. Kan vi gå ut därifrån? Nope, det kan vi inte. Vi kan däremot springa jättefort. Och SpongeBob sa att det finns en hemlig badge runt om i den här banan. Eller i den här obben. Vänta, vilken ska vi ta? What? Kan vi välja vilken vi vill? Boom, eller? Boom, eller? Hallå? Vart ska vi? kolla in där! Vi kunde hacka ut därifrån. Det här vill jag jättegärna se. Det ska alltså finnas en hemlighet här någonstans. Frågan är, vart är den hemligheten någonstans? Wow! Vad är det här nere, tror ni? Vi går ner och kollar. Boom, boom. Okej. Hallå, hallå, hallå. Vad är det här? Kan vi bugga igenom här? Hallå, jag vill upp här. Vi borde inte göra det här. Det känns som att jag kommer att krascha hela spelet då. Och det vore i och för sig inte första gången. Wow, vi ramlade ner! Nej, vi var tuffade! Okej, mina vänner, det verkar som att vi klarade av det här i alla fall. Och det var väldigt kul att spela igen tillsammans med er. Jag vet dock inte riktigt vart den här hemliga badgen är någonstans. Hallå? Men har ni hittat den? Den här hemliga lilla skylten? Eller badge kan man säga. Skriv i kommentarsfältet i så fall, det vill jag jättegärna veta. Vi är så många här inne nu som har klarat av spelet. Så det är helt galet. Tack för SpongeBob! Eller SpongeBob, vi kanske säger på svenska. Tack så mycket, Svamp och Fikan, för att jag fick komma och leta och ha kul med dig. Vi ses kanske snart igen, mina vänner. Och glöm inte bort att tryck här borta, för då kommer du och jag ses igen i en ny sprudlande video. Vi ses där, klicka. Där, precis där. Snyggt. Gör det.